får jobba med sex helg i rad. Ja, det kan vara runt så måste man hålla igen lite grann och så vill köra den fullt så mycket Fors vill släppa. Men det kostar ju lite grann och vi ser också att den har blivit svettig och hetsa upp sig lite grann. Så att då lägget så här runt och inte har råkat jättebra. Indelar 500 meter tiden 1.12,2. Leder med 4 fel kobra snett på utsidan. Han bryter för nummer 3, Linus Borg. I rygg på ledaren med ett saxoide bakom som 3 av vinner nummer 9, Swing Kronos. Följt av 8 Facefit, men i tredje ytter. Längre ner följer vinner med 11 Balzac. Nu Kjalte Lea som är framme som 4 på innerspår. Vart hittar du då Björn Gulp med favoritet sett på Sobör. Och just nu, näst sista bakom sig, startkvaliterad nummer 5, Bison Fio. Strax 1000 meters passering, vi kommer upp till varvet med nummer 6, Ivy Ron. Det är framme i täten, Malgrupp i dömt tempo för 1000 meters passeringen och 13-4. Ja, det är ett rejält tempo på över 3000 meter. Framförallt 12 första 5 är inte riktigt det man vill ha på i ledning i över 3000 meter. Nu är det till att Robert får att ta bort där på 800 meter inte loppet ett annat tid. Vem får nästa initiativ tror du, Anders, i det här skedet? Ja, Marco Pellino sitter ju faktiskt bra på det. Han är ju två aktörer så hör. Så möjligtvis han, det gjorde ju Magnin i fjol då han tog initiativet. Och då orkade han inte riktigt hela vägen. Men jag skulle tro att om Björn stöter ut med Sauvage så kommer Marco Pellino gå före. Här har vi en omslag 2017 för 1500 meters passeringen 13,3. Oförändrat är nu Björn Gop stöter ifrån kön. Han är nu på gång med nummer 13, Sauvör. Utsöker sig framför också då Adrian Kodin med nummer 15, El Mago Pellini. De här är först fram via tredje moment i sitt avancemang. Nummer 13, Sauvör. Och där var på också nummer 14, Rod Stewart för Jorma Kontio. Men mycket väl samlade. Nu kommer också nummer 3, Linus Boy. Som lämnar sin position för att runda. Det är nummer 4, Fred Kåbra. När vi har den här med dryga varvet kvar till mål. I Harper, han overslag med 6. Ailey Ron i sin mycket speciella stil framme. När vi når 2000 meter och 13,5. Han har kommit galoppen också för nummer 6, Ailey Ron. Som började kappla med travet. Och tar Facebook på gång. Samtidigt som Johnny Takter ute efter ledningen med nummer 3, Linus Boy. Där händer det mycket i det där skedet. Nu återstår det 900 meter kvar. Jag tar Facebook tillbaka. Lika som 15 eller Marco Pellini. 13 som bör och 14 Rolf Stewart. Marcus, hur läser du loppet ur vår långsida? Ja, det blev väldigt bra för storfavoriten Sauvör Björn Goop som har fått gå i ryggen nu hela vägen. Och det är hästen som han kan vara så borde han ha riktigt bra chans att vinna här loppet. Det är Linus Boy som leder när vi har dem här med 600 meter kvar till mål med nummer 8, Facebook på utsidan. 15 El Mago Pellini i tredje. Det bakom följer nummer 13 Sauvör nummer 14 Rod Stewart som också ser fin ut i nuläget. Nu är vi på väg in i den sista svängen. Där framme så har vi Johnny Takter som vann 2013 med Nogatos. Där framme har han 40 oxen nummer 3, Linus Boy. Det bakom jagar nummer 15 El Mago Pellini, 13 Sauvör 14 Rod Stewart. Lägger ut också på hur Bottnas kommandör. Det är dags för upplopp till Johnny Takter i ledning. Här kommer Björn Goop in nummer 13 Sauvör. 13 Sauvör är på väg att koppla greppet. Han fick inte vinna i fjol när han kopplade greppet. Nu är mindre än 100 kvar. Han kommer att vinna loppet. Mycket enkelt för Björn Goop. Nummer 13 Sauvör. Där kom segergesten ifrån Björn Goop också. 13 Sauvör. Vad känner du just nu? Hur mår du? Vad säger om din häst? Vilken kämpa va? Han springer så... Oj! Han är ju så stark! Ja, fruktansvärt stark. Jag har aldrig sett någon starkare häst. Lättnad! Grattis! Tack! Jag får en information nu som inte är säker på något vis. Det är bara den preliminära segertiden som hissas upp. Den är 1.11,6. Är det sant? Det är den preliminära segertiden. Nu är det så här, Patrik, hjälp mig här nu. Han startar med tillägg, det kan vara fel och så vidare, men det är den preliminära segertiden, har du förstått det rätt? Ja, jag har ju egen klocka, ja. Klockor igång också under loppet och det är ingen snack om att det är en helt sjuk, jag får ju svårt att räkna på min egen, men det är en galen segertid i alla fall, den saken är klar med så här. Och 11.6, det är riktigt som du säger, det är den preliminära segertiden man har insett upp. Han startade med 40 meters tillägg där så här och... Ja, det gick undan sista varvet här också. Då måste man tänka på att trean i mål nummer 3, Linus Boy, i så fall går ungefär 13 blankt. Med 439 000 på kontot. Det är snabb bana idag. Vad jag försöker då säga är att om tiden stämmer, vi tar det med en nypa salt fortfarande såklart.
så är det alltså nytt världsrekord med en halv sekund. Ja, Mörfolke vann i fjol på 12 och igen. Ja, det är otroligt. Det blev ju ett, för Solörs del så blev det ett jättebra lopp. Han hittade ju de rätta ryggarna hela vägen med Björn Goop. Han kunde ju spara speeden till 350 kvar. Så det var ju helt perfekt.